hittade oss trots att vi hade skyddade uppgifter. Fan gick det till? Jag satt för din skull, satt. Vi alla gjorde det. Ha någonting som du vill ha, men jag vill ha någonting bra utav dig först. Det är första gången vi har något att gå på. Jag måste följa upp det här. Allt har gått åt helvete. Jag har inte mycket tid.